inte bara Vidi som kuppar in sig. Rittola också. Kolla. Han kuppar in sig lite snyggt. Men inne, du skulle ju sluta, sa vi fram. Ja, jag vet, men jag får inte för Zacke. Hockey. Aj! Alltså, fan vad jobbigt det var. Helvete, det spelade jag i 20 sekunder. Ja, vi kommer fram där. Åh, oh, fy fan vad läskigt såg. Tja, jag heter Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Men den här gången är ny skepnad. Under de två senaste åren har jag besökt alla SHL-klubbar och tagit med anlagets stjärnor i diverse hockeyutmaningar. Det har gått sisådär. Den här säsongen lämnar jag hockeyn och går över till en helt annan värld. Istället för tjeckiska dragskott så blir det smashar, dunkar, strikes och bisakletas. Det blir som vanligt surr med spelare och fina möten med mina nya lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Till Leksand, Tegera Arena, minus 16. Jag är välklädd för innebandy, inte för minus 16. Här ska jag utmana Zacke och August Berg på innebandy. Utmaningen kommer ske i Falun. Där spelar några av världens bästa innebandyspelare. Fullsatt Tegera Arena. Final innebandyligan. Vem ska ta avgörande straffen? Vänta på coachen. Pimpen är! Isa i mitten av mål, okej? Största skillnaden mellan hockey och innebandy är ju man pannbanden. Att man får ha det. Det får du inte ha. Du får ha det under hjälmen, men det syns ju inte. Här får du ju mer exponering. Och du blir jävligt snygg. De här brillorna sitter inne i järnbalken. De gick ju så spänna om. Det kan ju vara det också. Ja, nu. Nu är de sköna. Kör vi. Krysset. Så missar du det. Nu förstår jag varför de säger att det är fullsatt jämt. Det är fan bara pappfigur. Oj. Kolla här, Gabby Landeskog liksom. Han är inte fan inte på Leksand. Han har bara satt upp någon. Kolla, det är till och med djur. Det, va? Fan, han kan inte hålla sig från Fimpens Resa. Så varenda jävla säsong ska man dras med Daniel Widing. Han hittar in, han kuppar in sig på något sätt hela tiden. Inte bara Widing som kuppar in sig, Rittola också. Kolla. Han kuppar in sig lite snyggt. Typiskt lurifax, Rittola. Han, fy fan. Man märker att Widing vill vara med. Han har tyckt upp två stycken sådana här, så han ska vara säker att han får vara med. Alltså, det börjar bli pinsamt nu, Vidde. Fan, först på is. Vad gör du? Vad fan crosscheckade min son igår för? Men kolla in det här då. Nej, det är bra. Ja, det där är bra ramar alltså. Du fick ju ADHD där när du spelade. Det är skillcoachen, Karlberg. Ja. Oh.
nu är det dags igen. Nu är det välkommen att lära sig idag. Zorro. Idag blir det mycket att jobba med. Men Rittola kör väldigt lite Zorro-mål nu på tiden. Ja, han slutar med det. Det är lite tråkigt för ligan. Vilken Svedberg var stygg på det. Zorro eller? Helvete. Jag såg också. Jävla idiot alltså. Ta med det där på tiden. Det här är alltså det som ger utvisning för Rittola. Jag tror det blir en dubbelutvisning av det hela. Jag trodde bara jag hade sett det. Det var så jävla kul. Jag bara, oh, den där var fin. Svedberg, bra gjort. Bra gjort, Svedberg. Nej, vad jävla taskigt alltså. Ja, jävla taskigt. Hallå. Time to make some point now, eh? What up? Time to make some point in this league. Nej, skönter du. Åh, ångest. Jag skulle skämta om poängproduktionen och så har han gått poänglös i 8 matcher. Det där vill man inte höra. Speciellt för den som jag som kanske gjorde 15 poäng per säsong. En bra säsong. Och det här är då, när man har dåliga medarbetare, producenter och inslag, då får man ju fel info i örat. Lite tråkigt. Känns som de där puckarna som Kjellar skjuter kommer närmare och närmare mig. Efter min lilla fadäs. Det känns inte som Zacke vågar komma ut. Jag vet inte hur länge jag orkar stå i den här innebandyställningen innan jag får blodstopp i ljumsken. För jag står lite onormalt. Jag kom på en grej som vi måste kolla. Nej, de fortsätter att... Fällan, hur går det med... Hur går det med... Är ni inne? Du skulle ju sluta, sa vi förra gången. Ja, jag vet, men jag får inte för Zacke. För att du blir grinig, eller? Nej, för att jag fick ju Zacke att börja, så jag fick inte sluta i år. Ja, men efter sommaren, då lovar du? Ja. Nej, men efter sommaren, då blir det. Ja, efter sommaren, då lovar du? Ja. Ja, då lovar. Nu är du lovat på tejp att du slutar snusen. Ja, men lova efter sommaren. Det här är du gillar att vara ute tidigt. Då kunde du och jag köra dumps och grejer. Ja, och tänka skott. Ja, härligt alltså. Vi... De här, vi... de står och skjuter inte mitt grej. Åker runt och dribblar och grejer? Nej. När fan använder man det på match? Dribbla, passa och skjuta? Ja. Nej, det är på uppvärmningen. Vi får åka runt och känna på pucken. Ja, till och med jag vågade ha en liten lipp ibland. En liten lipp. På värmningen, det här lättaste första. Man bara, en skrynklig lipp. Var det uppknäppt också? Ja. Eller utan hjälm kanske på den tiden? Nej, tyvärr var det uppknäppt. Ja. Men med tuggummi. Så man bet sig 5 gånger i läppen. Men det sket mig. För man såg snygg. Man... Nej, men vad fan ska du göra? Jag har inte en aning. Ja... Vad är snöret till för? Ja. Du har lejat där i 40 år. Ja, exakt. Du vet inte vad snöret är till för? Nej. Eller? Nej, jag vet inte. Det här får jag luska i, tror jag. Säsong 4. Säsong 4. Då ska du få veta det. Varför har alla målistränare så jävla dåliga skott? De skjuter hela dagarna på målet så här. Ja, jag vet. Och ändå har de alltid sämst skott. Och ibland håller de till så här bara. Ja, men Levan, han är nog ändå topp 3 i ligan. Ja, det är så pass. På sämst skott. Ja, ja, jag ska in och dumpa lite. Du, ja, kör du. Jag kör. Har de spart? De vann ju guldkannan för när vi var med i Fimpens Resa. Nej, vi har dåligt. Stek den nu. En fråga vi... Det var inte jag som var, det var Jon Knuts. Han bara, varför har alla målisträder så jävla dåligt skott, sa han. Du, jag har grym bussa. Ja, men jag sa det. Fan, han är ju värsta skottet. Ska du se den här bussan? Ja, vad ser jag nu? Ja. Jävla Jon, tråkig. Han vågar till och med gå in framför mål. Ja, men jag tycker, där tycker jag han stack. Där tycker jag han har fel. Jag sa direkt, det där stämmer inte. Det är inget bra tecken när spelarna vågar gå framför mål när han ska skjuta. De bryr sig inte ens. Ja. Det där är mål i alla ligor. Zacke känga extra. Nej, kapten. Han gillar. Han ska snacka med domaren. Precis, han ska vara bra och åka härifrån direkt till domaren gnälla. Det brukar publiken klara så bra annars, men i år får de jobba lite, kaptenerna. Ja. Så vi kollar om Selari kan hämta honom. Nu börjar det bli kallt. Zacke försöker ju syka mig, funkar inte. Han och Rivik står och kör innebandyträning i omklädningsrum istället för att komma ut hit. Men jag drar och tränar innebandy med världens bästa innebandyspelare då. Okej. Okay.
nu har vi kommit till Guide Arena. Träffa innebandygrabbarna. De ska hjälpa mig att vinna mot Zacke och August. Så att, jag hoppas de har mycket bra knep. Men först av allt kommer jag utmana dem lite. För jag tänker att i min värld jag är ungefär lika bra som dem. För jag spelar innebandy hela mitt liv. Nu får vi se. Tja grabbar! Det här är Emil Lilja, Emil Johansson och Alexander Galante Karlström. Regerande svenska mästare är de allihopa. Emil Johansson blev dessutom utsett till världens bästa spelare 2020. En titel som Alex la beslag på 2016 och 2017. Vad säger ni om innebandy istället? Jättesnyggt. Det här är innebandy. Bensvärt. Jättemycket innebandy. Palja. Jag fick skit för benskydd. Jag tänkte så här, det hade alla för att man var i plugg. Det är inte så många som kör benskydd nu för tiden. Nej, faktiskt. Gubbigt. Är det gubbigt? Ja, det där är mer svettbandy. Liten hall, gnugga mycket. Man ska ha tajt sån här. Alltså... Det är viktigt. Ja, den är rätt tajt faktiskt. Jag känner att jag får blodstopp i. Jag tänker, jag har ju lirat mycket innebandy. Alltså. Ja. Men som alla hockeyspelare tänker jag så här, jag skulle lätt kunna, jag är lika bra som er. Så att jag tänker, jag möter dig i lite en mot en och som SV. Ja. Mot ett mål. Mm. Kanon. Vi har spelat perfekt. Ska jag stänga ner det? Du är ju asbra. Du är ju rätt. Damn. Ska vi värma upp det lite? Är ja, du värm? Perfekt. Ja. Du kanske inte tagit mina skott. Nej. Nej, bomba på nu. Ja, bomba på. Visa vad det går för. Ja, men det är bra ju. Ja. Det är bra om man trycker ner det lite. Har du din boll? Din rosa? Här, oh, den där bollen är farlig. Gubbfinten. Du får prova dragskott istället. Åh. Varför går man långsamt på straffar? Varför? Ja. Det undrar jag med. Man hinner sikta. Varför gör man inte det? Varför gör inte de i hockey? Sakta inte de in ibland, de så här tekniska. Ja, de duktiga. Ja. Det är väl de tekniska hamnar in i banden. Det är väl det som är. Oh. Det känns inte som att du har kontroll på den. Ingen dum tanke. Nej. Det är känslan bara. Men det är bättre att skjuta på straff. Ja, målvakterna vill inte att man ska skjuta. Nej. Nej, det är tråkigt. Det är mig att skjuta. Ja, det är. Efter att ha sett mig dribbla så... Då ska du skjuta. Ja, du ser. Oh, oj, oj, oj. Där! Gamla gubbvispen. Okej, första lilla minutmaningen. Jag blir försvarare. Det här är också mycket viktigt att man kör innebandy. Mycket så här känna blad. Jätteviktigt. Det är många som gör det. Det går inte att göra det i hockey. Så. Ja, vi börjar nu. Det är bra. Oh! Bra, bra, bra. Jävla bra försvar. Jättefint försvar. Fan vad jobbigt det var. Nej ja. Då hade jag velat att jag hade benskydd. Åh. Oh. Ah! Det här är måltavlan va? Ja, den är min. Den är min. Det är för jobbigt. Jävlar. Det är jobbigt att komma åt också. Det är mycket sidligare alltså. Jävlar. Mycket jobba. Men då tyckte jag att jag jobbade bra med försvaret. Du låg bra faktiskt. Ja. Bättre än många backar. Du låg fint. Och där tänker jag att eftersom en gammal grinder i fjärde femmat. Ja, det är nice att du har täckt några puckar faktiskt. Alltså, fan vad jobbigt det var. Helvete, det spelade vi 20 sekunder. Jag började på bra lågt. Vi hade ju faktiskt bra... Vi hade bra synk där. Ja, verkligen bra synk. Jag läste av vart du var någonstans. Jag läste inte så mycket av dig faktiskt. Nej, det är brukar... fördelen av målvakt. Man kan ju läsa av försvararen. Får man anpassa sig därefter. Det är min försvarsstil också. Jag låter alltid... Jag är ju lättläst för målvakterna hela tiden. Så att de vet vad de ska göra. Så att jag... Ja, det är ju... Det är så bra försvar jobbar. Så är det. Sen är han lurig också.
Helvete. Fan, vi hjärtstarter. Men jag är ju gammal forward, så det är kanske därför jag hade problem. Det tror jag också. Gammal teknisk forward. Ja. Om han tar den så kommer han passa ut och så får jag börja med boll. Ha! Jag måste våga. Jag bara testar lite. Nej! Rullar utan skala. Det var nog fin. Fick du till den? Klubba skridsko. Han måste skjuta. Wow! Det är stilvass. Hockey! Aj! Här är bra läge. Ja, det är det. Nu sitter jag. Det går fan inte. Man måste bli bättre på att hitta skottlägen och puls också. Jag åkte på någon klubbaskridsko. Ja, men det är lite ovant för er. Det är det jag tänker också när jag kommer till att skjuta. Att du inte var med mina dåliga skott. Det är svårt. Ja, men det är det. Det var inte ett dåligt backen här i stolpen heller. Den är patenterad. Just det, förlåt, kommer jag ihåg. Hjälpte en polare när jag spelade hockey. Du var aktiv i division 4. Ja. Skoj. Då tänkte jag exakt så här. Det är ganska enkelt bandy som hockey. Men typ samma flås. Jag kom ingen vart. Och det var division 4. Ja. Stockholm Korpen liksom. Lite annan kondis också. Och man är ju van brandkorsbandy. Du vet, springa 3-3 i ribbstolarna. Lägga ett skott, man får inte gå innanför. respekt till konditionen alltså. Fan. Det är en utmaning hittills som jag har varit tröttast av. Helvete. Får inte svära. Synd, eller vad säger man? Vilken otur att det var så jobbigt. Om man kommer ner så här också så ser man sig så här hela tiden. Ja. Så jag följde efter dig. Jag väntade bara på att du skulle in. Ja, grabbar. Leksandspelaren kom in vilken sekund som helst. Jag älskar att täcka skott. Det var ju min passion i hockeyn. Förutom jag målade. Jag gjorde mycket mål också. Men ibland när jag ville tagga till, då gick jag in och täckte extra mycket skott. Kan inte ni skjuta mig stenhårt? Löser det. Tänk dig många gånger hockeyspelaren sagt att det är ni skjuter så löser det. Nu får du ta igen allt det där på. Nu kör vi. Ja, på skärten! Jävlar vad det svider. Ja, det kommer fram där. Ja, det kommer nog. Ska se när man vet vilket märke det är på bollen, då har det varit bra. Det svider till, men det går över. Ja, det går inte över så mycket. Det är rätt länge det är ont alltså. Det kommer. Tror att man har tjock stjärt. Tja grabbar! Tjena! Tja. Välkomna. Är ni taggade? Vad fan. Det här är August Berg och Patrik Zackrisson. Kapten Zacke hälsade på mig i Fimpen sommar. August är för alltid en Leksandshjälte. Efter han sköt upp laget i SHL 2019. Jag håller fan inte med det som August sa när vi stod i Sälen och snackade med han. De skjuter så jävla löst innebandy. Det var lite tråkigt, men sen har jag varit här. Det stämde fan inte. Ja, och Zacke sa så här, kommer vända in och ut på målvakten här på. Ja, jag ska göra det. Spelar ni mycket innebandy? Nej, mycket förr. Kör lite emot den. Ja. Man kommer inte så långt med det. Ja, och nu är jag på en treåringsnivå nästan hemma så här. Och ja. Det är så långt jag kommer ungefär. Just det är att jävla skott alltså. Det går inte att försvara sig mot. De skjuter alldeles för hårt. Och det går inte att göra mål. Det är inget att ni försöker ens på utmaningen. Skit i det. Lägg ner hörnan. Går det efter, ja. De sa ju det. Du är jävligt bra för hockeyspelare. Men det är en nivå till. Och det var jobbigt som satt. Jag kände som att det sugrör. Då körde vi inte länge. Halvtimme kanske, typ. Ja. Max. Ja. Nej, 2x20 sekunder. Nej, det har varit tufft. Det är väl, jag trodde det här att man skulle ha nytta av de här nu. Ja, det är annan sport. Tvärtom. Oj. Ja, det är en liten duffare. Mål. Jag har inte ett skott på målen. Nu jävlar.
Du får börja ta i lite när du skjuter nu. Jag gillar när man är, du är här. Och sen... Du brukar alltid köra... Fan, det här är inte bra! Nej, det här ser bra ut. Testa den här får du se om det har blodstopp. Alltså det är så jävla ont, jag kan inte röra undan, men det kommer som att man inte kan skjuta. Man får springa så här liksom bara. Kolla! Klockrent. Jag ser Zacke, man. Oj, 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 oj. Det är mycket jag har tänkt. Det ser bra ut. Det där är upp den ju. 37 bast. Augustberg går in och bara skickar upp den. Ja, jag vet. Sådär, ja. Inte så värst, det här, jag säger. Det är där jag menar. Vi ska skjuta, Zacke. Fråga vidare. Målvakter älskar strafftävlingar. Frågar du Brage med en tok? Härifrån. Jag ska sätta den härifrån. Nedlägg. Grabbar, dags för utmaning. Det här är liksom den viktiga delen i programmet, så det här får vi inte förlora. Vi ska alltså ta den först en mot noll, sen en mot noll, sen två mot noll. På kortast tid. Smart sätt. Här va? Det blir fram. Avslut där. Håll inte på att göra massa rubriker och gå runt mål och det och sådär. Avslut det härifrån. Det är enkelt, så det så är inte. Det är bra att ha ett svettband. Ja, sen är det också två mot noll. En grej som inte är så bra är om man springer en sådär och en precis bakom. Skitdåligt. Vi försöker sprida ut oss. Så här. Ska han passa över och göra mål. Känns det? Klockrent. Rimligt. Eller om jag får feeling. Då får du se. Då kanske jag börjar sorra här. Kuta runt och hänga upp den. Då är det bara ett knä i mark och stå och kolla och njuta. Ja, då släpper jag dig. Ja. Men det är bara två som får göra utmaningen. Så jag tänkte så här. Det kan ju bara vara en left and rightare, känner jag. Du får välja lite vem du vill ha med. Okej. Okay. Ja, men då kan du stå över den här så... Kul att han valde mig. Jag skulle ha valt Emil, men okej, okay, då kör vi. Fimpen, innan vi börjar tävlingen. Ny sticka behöver du. Här är riktig... Jaha, det är inte så konstigt att det gick dåligt på inskjutningen. Nu har vi en riktig klubba. Ja, men Emil, häng inte läpp för det där nu. Fan. Du får stå på sidan och heja lite. Vi behöver ditt stöd, alltså. Tugga knopp och heja på, ja. Ja, men alltså det har jag gjort hela livet, så det får du känna hur det känns. Det är också en viktig del av sporten. Köper det. Vi vill inte ha någon griniga miner man kollar bort. Han sitter och hejar på dem nu, bara för att han inte får bli uttagen just i den här matchen. Nej, men så är det. Han får heja på oss. Nej, nu går vi in och vinner utmaningen. Kör vi. Jag tänker på min så här. Jag kommer att ha fokus på att dels titta mycket bollen så jag vet vad jag har den. Mm. Och sen snabbt. Kvickt. Jag tror på 2 mot 0 är viktigt att vi skjuter direktskott, tror jag. Mm. Pass, det kan pass, man tänka lite mer hockey. Mm. Sidosutflyttning. Ja, över sin centrallinje liksom. Mm. Ja, men det tror jag är en bra idé faktiskt. Får han att jobba lite. Mm. Nej, men fan, nu kör vi. Nu kör vi. Förutsättningar. Två lag. Zacke och Berg mot mig och Alex. Varje lag ska göra 3 mål. Ett av vardera spelare och ett tillsammans. Snabbast vinner. Vi kan missa först här nu. Viktigt! Åh! Redan 1,5 minut! Fokus. Håll i. Jätteavslut. Det är bra, det är fint. Ja, det är fint. Nu vill jag att Zacke inte hänger först här. Oj! Åh, vad bra gjort, Zacke! Shit, det är bara kärle i den. Bra! Ta bort det här. Där. 32. Ja, 33 blank säger vi. Jag var lite sen på. Jag var lite sen på att trycka. Jag fick kassa med, så jag bjuder på 0,6. 33,0. Vi tror att det räcker. Ja, det var fan bättre jag trodde. Jag blir skitnervös nu på... För när man ska byta ut mig ändå. Det ångrar att du valde mig. Gång nu. Jag frågar vem som börjar. Har du börjat eller? Jag har kört. Tiden är igång. Okay. Produktionen tror inte på mig. De tror att det kommer ta flera minuter, så det är roligt att du kör. För programlängdens skull. Nu är det tvärtom här nu. Bra press alltså. Är det bara att köra när du vill? Okej. Åh, vad bra! Två sekunder.
Sätt den. Ja, det är viktigt. De har 20 sekunder på sig. Åh, vad viktigt! Det var bra tid alltså. Det var jämnt var det, i alla fall. Den rullar fortfarande. Ja, där har man ju erfarenheten av ny klubb. Det var halva tiden. Dansligt av dig. Ja, det var bra. Jag blev lite nervös när du satte en dig. Men jag visste inte att jag var så här jävla bra på bandy. Nej, det var en kul utmaning alltså. Fan vad bra vi var. Alltså. Du och jag också. Jag lägger upp bra pass till dig. Var det svårt? Fega avslut. Jag visste inte exakt hur det skulle gå. Det här gick lite väl fort va? Nej, jag tänkte 17 sekunder han tog på dig i alla fall. Jag är glad också. Det är ändå fint som kommer upp. Och, ja. Du vet, jag har inte vunnit så jävla mycket. Jag är glad för små segrar. Jag vill ju ha en egentligen aktiva. Hockey, innebandy, jag är mål. Mm. Samma utmaning. Få lite värmningsskott. Jag tror fan jag är bra på det här. Ta lite bollar. Perfekt. Man står aldrig va? Nej, det gör inte det. Du kommer aldrig hinna ner på marken om skjuter lågt. Och här någonstans är ganska... Jag skulle vika in fötterna. Där. Det är luckor överallt. Värmning är det? Ja. Ja. Där har jag det. Här är för fan. Ja, nu kan vi heja. Han har gjort det. Åh, oh, fy fan vad läskigt det ser ut. Åh, oh, jävlar. Fan, det är ju skitont i händerna. Fan, två gånger rad. Håll i ditt vänsterkurs. Bra. Salo! Jag har kommit in under skinnet på han. Ja, det har du. Oj! Anja Persson-sälen är jättebra, tack. Ja, jag är redo för utmaning. Yes, jag har tid. Tack! Aj! Yeah. Som boll. Pimped! Nej! Ja, okej. Okay. Och du där. Fan också. 24,4. Ja, vi kör snart. Fuck! Så. Hej. Jag får ta den. Det är viktigt. Fan, jag glömde vårt bollen! Vi skulle slå 17. Det är otacksamma lägen det här. Ja, nu vet ju vi som målet så. Det där, ja. Där brukar man ju skylla på backarna. Ja, där ska du ha en backe. Ja, där ska du. Där de sista målet, där ska stå en back blocka. Mm. Det räknar jag med. Jag har inpräntat i hjärnan att okej, okay, där har jag backen. Och nu står ingen där. Sa jag förut att de här hjälpte inte mig, men nu fick jag fyra skott här på. Ni ska få en grej innan ni drar. Det här är jäkligt fina prylar. Se där! Man är bättre på att göra mål än världens bästa. Dock var väl Emil aningen vassare i defensiven. Vad gäller mål i spelet var jag inte riktigt på samma nivå som min coach. Tack för tipsen Lilja. Och vilket jäkla skott du har Alex. Nästan i klass med Levans. Det här med att hockeyspelare skulle vara lika bra på innebandy. Nja, sorry Zacke och August. Men där har jag nog undantaget som bekräftar regeln. Lycka till i sommar Fallan. Och Jon... Sluta aldrig dumpa. Med ömmande fingertoppar och svidande skinka rullar jag vidare. Dags att spränga lite i Gävle. Nästa stopp, Brynäs. Sätt den i blocken på studs. Du med? Hallå, hallå! Jag ska simtävling, ser du väl. Försök inte det hemma. Det är rätt farliga grejer. Ja, fritidsgården alltid så här. Ja, det är klubblängd. Ja, Magnus, så fick man alltid kanonläge. Ska jag bara dunka in? Ja, jag tror skapa lite kraft. Jag tror rätt in där.